God afton, kära älskade publik. Varmt välkomna till Funkisfestivalens första semifinal 2024. Ikväll ska de första sex finalisterna utses. Det blir glitter, det blir glamour och det blir starka känslor. För den som inte fick tag i en biljett så livesänds också kvällens föreställning via Funkisfestivalens YouTube-kanal. Och nu sätter vi igång med att hälsa en superviktig person upp på scenen, Ann Epstein! Hej Nalen! Är ni här? Underbart! Och har ni sett vilken fantastisk lokal vi är i? Nalen har 150 år på nacken. Det är alltså på 1800-talet den här lokalen kom till. Och här inne så har man haft cykeltävlingar. Och man har haft julfester, man har haft politiska möten och idrottsevenemang. Men senaste 70 åren ungefär så har man fokuserat på musik och kultur. Och det gillar vi, för det är det vi också fokuserar på. Eller hur? Ja, jag heter Ann Epstein och jag arbetar med Funkisfestivalen hela året och det är helt fantastiskt att få göra det. Vi växer och det är så roligt att se fler och fler artister som får komma upp på scenen och visa hur fantastiskt duktiga de är. Men innan vi drar igång så har vi några av de här praktiska grejerna. Om någonting, Gud förbjude, händer så har vi nödutgång på den sidan av scenen, på den sidan av scenen. Och även där ni kom in. Och om ni behöver nöd av annat slag, alltså toalett, då är det ut genom den dörren och till vänster när ni är mot utgången så hittar ni den. Sen är det så att vi kommer inte ha någon paus, utan istället kommer vi ha en mellanakt. Så om du måste gå ut, vilket kan behövas, så gör gärna det mellan några artister uppträder så att inte de blir störda. Och sen är det ju så, för att arrangera den här festivalen så har vi en förening som heter Funkisglädje. Och vi jobbar för att personer inom LSS ska få så mycket härliga kulturaktiviteter som möjligt. Och det här är vårt första och största evenemang. Och vi växer som sagt var hela tiden och i år är det 25 artister som ska göra upp om det här. Och nästa år så hoppas vi på ännu fler. Och i år så har vi två nya arrangörer och det är vi extra glada för. Och det är Malmö och Håbo! Och ikväll kommer ni alltså att få höra halva gänget, 12 artister. Och du kan rösta på 6 utav dem som ska gå vidare till finalen. Ni röstar på de 6 som ska gå vidare till finalen. Men alla artister kommer att få uppträda på finalen. För vi kommer att ha en förfest! Det innebär alltså att alla artister kommer att uppträda på Stockholm Waterfront. Några på förfesten och några på den större scenen. Ja, och med den korta introduktionen så vill jag hälsa kvällens konferensiärer välkomna. Det är Amanda Lindqvist från Uppsala och det är Lotta Källström från Norrköping som är en riktig mångsysslare inom underhållning. Väl! Också vår... Men vår kapellmästare Knappen, alla tre borta!
Festival i stan. Glädje hela dagen. Festival i stan. Kärlek hela dagen. Ute på fejan var eviga då. Insta och Snapchat, inte vet jag. Ett kilo godis, chips och dricka. Och chilla vid datorn, prutta och hicka. När jag ska börja att fånga mig då? Jag måste ju hitta mitt verkliga jag. Jag rappar och sjunger, ja det är kanske min grej. Öva i duschen, ja det ordnar sig. Jag säger funkis och ni festivalen. Funkis! Funkis! Ja, men ni ska inte viska. Nu höjer vi volymen. Jag säger funkis, ni festivalen. Funkis! Festivalen! Funkis! Festivalen! Festival i stan. Glädje hela dagen. Festival i stan. Kärlek hela dagen. För festival i stan. Tryck dig på knappen. Fram kom en snubba näg i scenen. Härlig bubbe. Feeling i kroppen får hjärta som dunkar. Kolla här för funkis det funkar. Folket jublar, nu börjar de gunga. Det visar ju sig att alla kan sjunga. Kan han, kan hon, kan jag, kan du. Så funkar med, fäste upp med händerna nu. Jag funkis och ni festivalen. Funkis! Festivalen! Funkis! Festivalen! Så där jag fågelhår, nu kör vi. Jag ser funkis, ni festivalen. Funkis! Festivalen! Funkis! Festivalen! Oh! Festival i stan. Glädje hela dagen. Festival i stan. Kärlek hela dagen. One more time. Felicia. Kärlek hela dag. För festival idag. Härligt, välmött. Åh, vad kul, vad bra ni sjöng. Oj, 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 vilken start. Mina damer och herrar, ladies and gentlemen, världens bästa publik, välkomna hit till Funkisfestivalen 2024. Jajamän, äntligen får jag stå med dig här, i Amanda, som jag har längtat. Hur känns det för dig? Har du också längtat? Ja, det har jag. Jag tänkte väl det. Känns det, du lite nervös kanske? Lite. Lite, ja, jag med. För även om jag står på scenen ganska ofta så är det så mycket folk här och nu. Ja. Men har du varit med här förut? Ja, det har jag. Mm-hmm. När då? 2018, om jag minns det rätt. Vad gjorde du då? Jag sjöng. Sjöng du? Så då vet du hur artisterna känner sig här bakom. Jajamän. Ja, men det ska verkligen bli kul detta. Ja. Mm. Vad tycker du är häftigast med Funkisfestivalen då? Att man får... Att alla tittar på en och lyssnar på en. Mm, jag håller med. Musiken, glädjen och alla artister är så fantastiska. Mm? Men... Hur många arrangörer kommer vara med och tävla här? Hur många arrangörer kommer vara... Jo, det är... Kan du hjälpa mig nu? Det hjälps åt. Ja. Det är 25 stycken som kommer med att tävla. Och de går vidare. Till Stockholm Waterfront. Yes, box. Och ikväll får vi se hur många? Hälften, va? Hälften idag och hälften imorgon. Precis. Och vad vi kommer få se, det är äkta artister. Det är sann glädje och en härlig blandning av låtar. Och vi undrar... Är ni med?
Fantastiskt. Ja. Tyckte du det där var segt eller? Ja. Det där var för segt tyckte jag. Mm-hmm. Vad tycker du att publiken ska göra då? Jag tycker att de ska skrika mer. Ja, då måste du fråga. Är ni med? Åh! Där satt den! Oj, oj, oj. Det är jättebra att ni är med. För vet ni, ni är så viktiga. Ja, jätteviktiga. För ni är här för att stötta och rösta fram artisterna. Mm. De allra flesta är ju här för första gången också. Jajaja. Och de vill verkligen ha ert stöd. Mm. Och i programmet som ni har fått, där ser ni just vilka artister som är med ikväll. Och ni kan också vara med och påverka vilka sex som ska gå vidare till Stockholm Waterfront. Mm. Vet ni hur ni gör det? Nej, en del vet, en del inte. Jag ska berätta. Ni går in på någonting på nätet i era mobiler som heter menti.com. Mm. Och där slår ni in koden som är 3446 43 och 94. Och ni som sitter här i salen, ni kan se de där siffrorna på väggen. Jajamensan. Och det är för att utse vilka som kommer gå vidare alltså. Men vi har även en jury till vår hjälp. Och i år? Och i år har vi som vanligt en grym jury som ska hjälpa oss att välja vilka bidrag det är som ska gå vidare. Välkomna in juryn. Jätteapplåd. Och i juryn har vi Lisa Stadell, Anders Elers Ivarsson, Lisa Idering och Karina Bard. Ja, jag tänkte jag måste ställa några frågor till er. Lisa Stadell, hur känns det? Nej, men det är så spännande va? Ja. Vi är jättetaggade att få höra här nu alla bidrag, ja. Och det ska bli så kul. Ja. Jag tycker jag känner igen dig någonstans ifrån. Var har jag sett dig? Är det mig du menar? Ja, men kanske Lisa Stadell börjar med, men det går bra. Vi kan fråga, ja, var har jag sett dig någonstans? Ja, men vad kan du ha sett mig? Ja. Jag vet inte, på scen kanske... Det på någon musikalscen eller kanske Diggiloo någon sommar om man har varit och tittat var på det. Just det. Ja. Mm. Så har jag nog sjungit och dansat kanske. Härligt. Ja, då har vi träffat dig förut. Trevligt. Och så ska du prata med någon, va? Ja. Anders, hur kommer det sig att du är här? Vad kan du om musik? Det var kvällens bästa fråga, måste jag säga. Jättebra. Ja, men jag kan en del om musik faktiskt. Jag jobbar på musik i hela livet, främst som musiklärare. Och sen är jag här ikväll därför att jag älskar att se artisterna som ska spela ikväll. Och så älskar jag att höra på den fantastiska orkestern. Mm, det gör vi också. Fantastiskt. Ja, då ska vi se. Nu Lisa Idering. Va? Du är ju ny i det här sammanhanget. Jag som jury? Ja, som jury, precis. Ja. Hur känns det? Ja, men fantastiskt. Ja. Vart har vi sett dig förut då? Eller har vi hört talas om dig? Ja, men dig? Kanske mer hört i så fall. Ja. Jag har en podd som heter Funkismorsorna. Så att jag är liksom mamma till sådana här fantastiska, förhoppningsvis blivande artister. Han är härligt. Här och tränar. Du är en funkismorsa alltså? Ja. Härligt. Ja. Och Amanda ska fråga Karina någonting. Ja, Karina, dig känner jag också igen från Funkisfestivalen i Huddinge. Hur tror du artisterna känner sig nu? Nej, jag har inte varit på Huddinge. Haninge kan det ha varit det. Haninge, jag menade Haninge. Det börjar på H i alla fall.
Ja. Men hur känns det då? Hur känns det då? Det är jättebra. Det är jätteroligt att jobba här idag. Det tycker vi också. Tack för det, juryn. Lycka till nu med allt ni har. För det här blir inte helt lätt. Amanda, vad händer nu? Som en riktig melodifestival så har vi en orkester här ikväll. Mm. Och orkestern leds av ingen mindre än Per-Ove Knappen Stålknapp. Scenen, alla artister, kom in! Lars Theander, Malmö, Matilda Bergström, Upplandsbro, Elias Backman, Kungälv, Tim Svanlund, Tyresö, Patrik Kristiansen, Österåker, Ester Pietas, Nacka, Christer Jonsson, Gävle, Filip Nyen, Halmstad, Tia Frank Tormodsen, Stockholm, Gabriel Rios, Uppsala, Anton Moberg, Kalmar, Andreas Egra, Täby. Festivalen 2024. Festivalen, nu är vi på G. Vi hänger väl med. Alla artister, vi ser er snart igen allihopa, var och en. Hörrni, ni såg ni hur fina de var. Följer vi efter. Vi går efter. Så. Wow, wow, wow. Ja, men det var klart ni är med. Ja. Såg ni förresten hur fina och tillpiffade alla artister var? Ja. Kläderna har de fixat själva, men smink och hår har de fått hjälp av Makeup Institute. Hela eftermiddagen har de suttit och blivit piffade. Vi har också fått ett bidrag från Region Stockholm som bland annat har gjort att vi har teckentolkar på plats. En applåd till Pernilla och Linda. Även Radiohjälpen har gett oss ett bidrag för att vi ska kunna ha denna funkisfest. Mm. Och för att alla artister ska se vad som händer här inne på scenen, för de är ju rummet bredvid, så hjälper InSupport till med att filma allt som är på scenen. Det visas i Green Room och det visas, för detta livesänds på Funkisfestivalens YouTube-kanal. Så är det så att ni vill vinka till dem som är både i Green Room eller de som är hemma och tittar, så vänder ni er om nu och vinkar in i kameran där.
Hallå, hej, hoppas ni har det bra där hemma eller vad 17 är, green room eller vad det kan vara. Stort, stort tack till alla som stöttar oss ikväll. Nu, äntligen Amanda, vad säger vi? Funkisfestivalen 2024! Nu kör vi! Vi börjar med en av våra nya arrangörer, Välkomnar Malmö. Och den här artisten är riktig mellofantast. Har vi några från Malmö här ikväll? Jajamän. Vad härligt att ni kommer ända från Malmö för att höra och heja på Lars. Men först några korta frågor till dig, Lars. Jag ska bara byta sida. Där. Ah, ja. Dansbands-Lars eller Mello-Lars? Mello-Lars. Trummor eller fiol? Trummor. Dag eller natt? Dag, men det beror på, så natt också. Ja, man måste ju inte bestämma sig. Nu, mina damer och herrar, en varm applås för Lars Theander från Malmö med sina dansare och låten This is our night. Varsågoda. Take a chance and take a hold. Give it all and turn it to gold. Time has come, so make a stand on your own and take command. Hey, beat the odds, you will survive. Stronger now, you feel alive. Rising up, get to praise. Feel it in your heart when you are waiting. When I look into the right, hey, it comes, there's no surprise. Oh, this is our night. Fly to the top, baby. Yes, we can do it, just wait and see. And this is our night. Time for a change, baby. Make a bit of the old, take a hold and be free. This is our night. Fly to the top, baby. Yes, we can do it, just wait and see. And this is our night. Time for a change, baby. Make a bit of the old, take a hold and be free. And this is our night. Oh, counting down the night. Getting now to stand and fight. Don't back down, just look within. Do it now, I know you will. When I look into the right, and Mr. Gold, it comes, there's no surprise. Woo! This is our night. Fly to the top, baby. Yes, we can do it, just wait and see. And this is our night. Time for a change, baby. Get rid of the old, take a hold and be free. This is our night. And this is our night. Time for a change, baby. Get rid of the old, take a hold and be free. This is our night. Fly to the top, baby. Yes, we can do it, just wait and see. And this is our night. Time for a change, baby. Get rid of the old, take a hold and be free. This is our night. This is
Boys Are Night. Och vilket härligt jubel, vilket framträdande. Skönt att vara igång. Där, här, kolla. Här. Men... Vad tyckte du om kvällen? Var en härlig start? Vilket härlig start på kvällen! Man blir nästan... Man blir nästan andfådd. Eller hur? Och ändå är det inte vi som har sjungit. Nej. Utan det är underbart. Och ändå ser man nervös. Eller hur? Nu är det dags för Upplandsbros bidrag. Var är Upplandsbros bidrag? Publik, där var de! Vilket gäng! Den här låten blir man glad av, eller hur? Ja, ja men den heter ju så, fast ja. På engelska. Född att göra dig glad. Och vi välkomnar upp på scenen Matilda. Välkommen! Kom! Matilda, jag tänkte jag ställer några frågor till dig. För att vi vill lära känna dig lite mer. Då ska vi se, fotboll eller pyssel? Pyssel. Mm-hmm. Språk eller matematik? Språk. Bugg eller magdans? Det här. Ja, ja, det där är inte bugg, det var magdans. Vad fint. Matilda Bernström från Upplandsbro med Born to make you happy. Ja, lycka till. Since you've been gone, I better give it up and carry on. All my love, 'cause you ain't no dream of you and me. So that's the way my life should be. I don't wanna cut it for you, so forgive me if I do. Ooh, if only you were here tonight. The way our life should be, I don't have to live it out your love. I was born to make you happy. Oh yeah. Oh yeah. I'd do anything, I'd give you my world. I'd wait forever to be your girl. Just call on my name and I will be there, just to show you how much I care. I was born to make
Matilda Bergström, Born to make you happy. Tack så mycket, Matilda. Jättebra. Tummen upp där. Och så såg jag en skylt. Älskling, heja älskling, Upplandsbro. Vad fint. Och en bild på dig. Häftigt, ja. Eller hur? Ja, så ska det vara. Vad fint. Häftig framträdande och fin text. Ja, verkligen. Och vi reser vidare till Kungälv. Har vi några från Kungälv här? Vilket gäng. Det ligger på västkusten. Det är lite långt dit faktiskt. Elias kanske vill resa ännu längre till USA. Mm-hmm. För det här är filmmusik från USA. Ja. Mm. Och vet ni, de som kommer imorgon. Ja. Va? Kom hit, kom. Elias. Ja. Du kör köra en låt som de kommer få höra imorgon också. Fast då är det med en annan artist. Det här är en väldigt populär låt. Ja. Men först vill vi känna dig lite bättre. Så några korta frågor. Ja. Är du med på det? Ja. Roligaste skolämnet kommer nu. Är det matematik? Ja. Eller, ja, så, musik då? Ja. Det är med, ja. Häst eller hund? Häst. Mm. Ishockey eller golf? Det var ju ishockey. Ah, kul. Elias Bergström från Kungälv med Ghostbusters! Lycka till! Ska vi där? Det saker känns i mina huvud. Hur jag tar guys fastas. Det saker vet är det not good. Hur jag tar guys fastas. I feel good. I feel good. I see a bass, vad du la het. Hur jag tar guys passen. En viss om mig ser vi nog ben. Hur jag tar guys passen. I feel good. I feel good. Hur jag tar guys fastän. I allång det gaffar för en tar guys fastän. I feel good. Yeah, that's a good. Yeah, I feel good. Yeah, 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 yeah. Hur jag tar guys faster. If you had guys, so I think it guys. Do the talk guys, what says L? I'll be taking some. Must make some food good. I feel good. I feel good. Okay. Who ya call? Guys, what's this? Yeah. Yo, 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 yo. Who ya call? Guys, what's this?
jag på Geistbusser. Ja, la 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 la, Geistbusser. Ah, hugg jag då Geistbusser. Ja, hugg jag då Geistbusser. Geistbusser. Hugg jag då Geistbusser. Hugg jag då Geistbusser. Geistbusser. Jajamensan. Elias Backman, ja, Kungälv, Ghostbusters. Geistbusters. Vilken härlig dans och lite tecken till om jag inte tog fel. Ja, verkligen. Han dansade så glasögonen for ut bland publiken, såg ni. Ja, och nu är det dags för en låt som vi känner igen från både Funkisfestivalen och från den där andra musikfestivalen. Mm. Tim kommer från Tyresö. Några från Tyresö här. Ja, det var många. Och med den här låten, den har varit med förut, den är så fin. Så det är inte konstigt att flera vill uppträda med den. Välkommen hit på scenen, Tim. Tack. Känns det bra? Japp. Ja. Vi har några korta frågor till dig också. Är du med? Syslöjd eller träslöjd? Oj, det var en bra fråga. Mm, jag håller med. Syslöjd. Ja. Tommy Körberg eller Molly Sandén? Tommy Körberg. Jaha. Nu kommer en ännu svårare fråga. Elefant eller katt? Katt, miau! Jätteapplåder till Tim Svanlund från Tyresö med låten Stad i ljus. Min resa var mot solen, långt bortom alla slutna rum. När allting är oändligt och alla gränser har för evigt suddats ut. Jag ville se miraklet och höra ord som föder liv. Bli buren av en styrka som bara växer när jag anat min motiv. In i min bandet! Stad i ljus i ett land. När allt förändras, när tiden inte längre finns, så ser jag oss tillsammans. Och då är resan slut, det enda som vi minns. En gång till, stad i stad i ljus i ett land utan namn. Ge
Kim Svanlund, Tyresö, och låten Stad i ljus. Tack så mycket, Tim. Tack ska du ha. Oj, det där var den värsta låten jag någonsin har hört. Eller hur? Ja, och vilket framträdande, vilken skön känsla. Tack så mycket, Tim. Varsågod. Tack. Du kan ta med dig micken dit. Jättebra. Ja, applåder förstås. Ja. Oj, oj, oj. Vilken låt. Vilket jubel. Ja, bra. Ja, så bra. Men nu ska vi lite norrut till Österåker. Har vi några från Österåker här? Många, många. Ja, det är Patrik som ska sjunga en riktig dänga som några säkert känner igen. Kom, Patrik. Ja, applåder får han förstås. Ja, det tror jag med. Men först några korta frågor. Ja, Närke eller Värmland, Patrik? Jag måste säga Stockholm och Österåker. Va? Trummor eller blockflöjt? Om det ska vara ett jädra drag, då får det ta med tusan vara trummor. Jag trodde du skulle säga blockflöjt. Det trodde jag också, men... Karins lasagne eller fiskpinnar? Jag väljer båda, för jag tycker om båda. Ja, ah, snyggt där. Ah. Kvällens femte bidrag, Patrik Kristiansson från Österåker med låten Kung i stan! Nu jädra ger vi järnet! All right, då kör vi! Oh yeah! Jag hänger runt i stan i min röda Chevrolet. Det bästa som jag vet är när bruden hänger ner. Hon sätter sig med ryggen och jag lägger på den. Om hon verkar lite ökning och då får hon lyfta. Då kallar jag mig kung i stan, nu är jag en kung i stan. Jag raggar runt och runt och runt och runt och runt. Träffar bäntan på onsdag på fredagarna där. Hittar någonstans som går på lördag kväll. Om de är okej, ja då får man hänga med. Så är det så lurar mig. Men vad bryr jag mig om det? Jag är kung i stan, och jag är kung i stan. Jag raggar runt och runt och runt och runt och runt. Så det är snart en affelon. Det är garanterat tålig gång. Jag hästar då. Och stå på med kassett med Wheel Rock and Roll, yeah! Ja, det är en stan. Efter karavan, stannat av där det verkar bli bra. Och hittar jag någon brugar, får hon unga med. Råker hon och får vara en fred. Kung i stan, för jag är kung i stan. Jag raggar runt och runt och runt och runt. Woho! Åh, kom igen i publiken! Rockarol! Det är saker att det låg. Det garanterat håller igång. Följa hundra hästar bror. Och så på med en kassett. We rock and roll, yeah! Det var en sång. Det är efter karavan. Stannat håller. Verkar vi dra. Det är jag någon brud. Jag går och hänga med. Så nu jag på en fred. Tung i stan. Jag är kung i stan. Jag raggar runt och runt och runt och runt. Wow! Jag är kung i stan. Jag raggar runt och runt och runt och runt. Wow! Oh yeah! Jag är kung i stan. Jag raggar runt och runt och runt och runt och runt. Jag är kung i stan. Jag raggar runt och runt och runt och runt. Oh yeah! Det är världens bästa publik. Jag hoppas på det bästa. I love you! Bra jobbat, Patrik Kristiansen! Kung i stan! Wow!
Häftigt drag! Ja, verkligen. Det var öst på det där. Det var ju det han utlovade också. Var ska vi nu, Amanda? Till kvällens bidrag, nummer 6. Mm, det är bra att du har koll. Det är så kul att jobba med dig, Amanda. Tack tillsammans. Tack. Ja. Nästa artist kommer från Nacka. Har vi några från Nacka här? Ja. Och nästa artist, vi såg det under genrepet. Hon riktigt lyser när hon sjunger. Välkommen Ester. Jätteapplåd. Här kommer dina korta frågor, Ester. Ja. Mm. Trumpet eller panflöjt? Panflöjt. Hjälp. Fint instrument det. Bordtennis eller Bettans musikal? Bettans musikal. Är det någon som du har varit med i själv eller? Bettans musikal? Ja. Jag förstod nästan. Aha. Det. Ja. Slott eller koja? Slott. Mm. Här kommer Ester Petras från Nacka med Born to make you happy. Woo! Kom igen nu, utan nu sör vi. I tried for 7 years. I give it all I have, but all I got with tears. And now it's time to fly. It's time for the saints. And as the days go by, that freedom for a long time could never sign. So now I'm coming home. I made up my mind. Oh, I'm gonna love you again. Oh, I'll be coming back. Oh, in the sweet summer when no more crying in the dark. Oh,
så mycket. Ester, Petras, Back to my heart. Bra, bra, bra. Ja, ännu en fantastisk låt. Och wow, vilken sång. Mm. Ja, men bra låtar kan man aldrig få nog av. Svårt för juryn, tror jag. Ska vi fråga hur de tänker? Mm. Jag tror de har det rätt så svettigt nu, va? Vi har ju kommit halvvägs bland alla tävlande ikväll. 6 bidrag har vi sett och lika många är kvar. Det är dags att kolla. Kom, vi kollar här. Hur har ni det egentligen? Va? Lisa Idering, vi börjar med att fråga dig. Hur känns det så här långt med alla som ni har sett? Man är liksom uppfylld av allt man ser. Alla dessa otroligt starka personligheter och starka framträdanden allihopa på olika sätt. Så det är kaos här inne. Jag förstår. Och kaos här inne. Ja, oh, inte lätt alltså. Nej. Kristina, hur tror du artisterna känner sig just nu? Karina. Ja. Karina menar jag. De känner jättebra här inne. Det tror jag också. Det är klart. De tar så här lite pirimagen. Ja, det är klart. Jag undrar om musiken här på scen har pirimagen också. Ja, några av dem. Lite. Så är det. Anders då? Vad tycker du om gänget vi har sett alltså, det här jag måste långt? Säga, otroligt proffsiga. En applåd till allihopa måste jag säga. Jag är så... Alltså jag är jätteimponerad. Alltså det här är ju fullfjädrade proffsartister som vi ser här. Jag har aldrig suttit och haft en så svår uppgift kan jag säga. Lisa Sadell, vad tänker du? Blir det lätt för dig att välja? Nej, det blir inte lätt för mig att välja eller för oss. Det blir jättesvårt. Men nej, jag håller med. Jag är också så imponerad. Alla är så himla duktiga och är såna fantastiska karaktärer och artister. Så ja, jättekul kväll det här är. Ja, det är kärlek i luften, eller hur? Det är det. Ja, underbart. Tack så mycket, juryn. Ja. Jag vill också påminna er, för juryn har ju en del, men ni här har ju en stor del av vilka som går vidare ikväll, eller hur? Och ni som sitter där hemma och tittar också. Mm. Så jag vill påminna er om att vara med och rösta fram de 6 personer eller akter som ska gå vidare. Och det gör ni alltså, jag bara repeterar, på menti.com och koden är 3446 4394. Alltså 3446 4394 4394. Men du Lotta, ja? Nu tycker jag att vi går vidare. Ja. Okay. Med artisterna menar jag. Jaha, ja, visst, jag ska inte tjata för länge. Ni ser ju här, okej. Okay. Vi ska inte låta artisterna vänta så länge. Nu går vi vidare. Mm. Nästa artist kommer från Gävle. Och har vi några från Gävle här? Ja. Och vi har hört att han har övat ett helt år på det här låten. Då går man verkligen in för att prestera sitt bästa, eller hur? Ja. Christer, välkommen. Du får också ge ett applåder. Ja. Då kommer du också få några korta frågor av Amanda här. Ja. Välkommen upp, Christer. Några korta frågor först. Brynäs hockey eller AIK? AIK. Dansbandskväll eller filmkväll? Filmkväll. Laga mat eller chilla? Klara mat. Ja. Vi ger varma applåder till Christer Jonsson från Gävle och Right Here Waiting. Kör hårt! Mm-hmm.
till dig. Endast lego i sig. I hear your voice on the line, but it doesn't solve the pain. If I see you next to never, and how can we say forever? Wherever you go, wherever you do, I will be right here waiting for you. Wherever it takes, or have my heart breaks, I will be right here waiting for you. I took for granted that will hope for last somehow. I hear the laughter, I taste the tears, but I can't get near you now. Oh, can't you see it, baby? You got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Wherever it takes, on my heart, I will be right here waiting for you. I wonder how we can survive this romance. But in the end, if I with you, I take the going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Wherever it takes, or have my heart break, I will be right here waiting for you. Christer Jonsson, right here waiting. Bra jobbat. Underbart. Ja. Kul med en rockballad, eller hur? Ja. Tack Christer. Då kan du lämna mikrofonen där. Ja, perfekt. Jag vill också göra en rättelse innan vi går vidare. Nummer 6, alltså Esther. Hennes låt heter Back to my heart. Back to my heart och ingenting annat. Det var Esther nummer 6 alltså. Då har jag gjort rättelsen. Bra. Ja, nu ska vi se det här med att det var lite rockballad. Det är kul med olika stilar. Men nu åker vi vidare till Halmstad. Där hade vi några från Halmstad. Vad bra. Ja, och Halmstad har valt en riktigt populär mellolåt som också varit med i Funkisfestivalen tidigare. Välkomna upp Filip Nuen. Ja, vilka applåder. Vi har några korta frågor till dig innan du får börja. Hej allihopa, hela publiken i Stockholm. Hela i Stockholm. Hej!
Jag vill bara fråga, se, mår ni bra? Jag hör inte, mår ni bra? Så ska man låta när alla ni mår bra, hela publiken. Kul ni, att ni kom! Ja! Hur känns det? Vi skulle vilja fråga dig hur det känns, du som står här. Ja, det gör jag. Det känns jättemycket fantastiskt, helt underbart. Förstås. Detta första gången. Jag kan säga till er så här, hela publiken. Kolla här. Detta första gången för mig. Jag har aldrig varit, inte valt innan i förut. Populär och Erik Sade. Han som har varit sjungt på Melodifestivalen jättemånga år. Jättefull länge sedan. Ja, underbart. Han har varit gjort massor bra låtar. Utan till. Han sjunger jättemycket. Men bra. Nu är det dig vi vill höra, Filip. Han är min favorit. Jag älskar Erik Sade jättemycket. Ja, Erik Sade är bra. Ska vi höra de här tre frågorna då? Ja. Semester eller jobba? Jag gillar mest att jobba. Jag jobbar där i Halmstad för att jag bor inte här i Stockholm. Nej. Så jag är på semester just nu. Jag sover över här på i hotellet i 3 dagar. Nej. Du är på semester och sjunger lite ändå. Ja, jag vill passa på. Jag behöver ta lite ledig från jobbet så småningom, som sagt. Bra där. Oh, nästa fråga. Film eller teater? Vad sa du? Film eller teater? Teater. Jag ska spela teater och sjunga musikföreställning. Härligt. Och sista frågan. Qigong eller skidor? Qigong. Jag gillar mest att köra lite avslappning. Ja, skönt. Förstås. Ja, men härligt. Filip Nuen från Halmstad med låten. Popular! Jag sjunga Popular allihopa. Ja. Är ni redo? Ja. Är ni redo? Det låter härligt att höra. Nu kör vi. Don't say that it's impossible, 'cause I know it's possible. No, you will never, never look my way. I can say you will one day. I can say you will one day. Come here, here, let's go. I will be popular. I will be popular. I'm a legend. Popular. Nobody wants you, girl. Gonna take the fight for the spotlight day and night. I can take a stop at number one. Be the one before you're gone. Be the one before you're gone. Come again! I will be popular. I will be popular. I gotta get there. Popular. Nobody wants you, girl. Nobody wants you, girl. I guess you win. I'm popular. Come here, come on. I put the hands in the light. You see me dancing for my life. I will be popular. I will be popular. Gonna get there. Popular. Come here. Up, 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 up. I will be popular, I will be popular. I'm gonna get there, yeah. My body wants you, girl. My body wants you, girl. I get you when I
love you, Lord. I put the hands on in the line. You should be dancing for my life. I will be popular. I will be popular. Allihopa, hela publiken i Stockholm, hur känns det? Sjung ni med? Oj, okay. vad de sjung med. Filip Nguyen Halmstad, vad de sjung med. Ja. Och vilket jubel du fick. Ja, fantastiskt. Jag bara vill presentera det som hela publiken sjung de med mig. Det kändes ju att ni var tillsammans. Ja. Fantastiskt. Och sen jag hoppade med så här. Med, vi såg det! Ja! Du flög nästan! Du flög över scenen. Jag vill sjunga lite mer en gång till. Samma som men vet där du vad? I Halmstad. Jag förstår. Jag har känt mig en sak. Jag har inte tappat inte mitt röst. Jag har inte ont, inte mer hals. Jag har sjungit mig. Ta i. Jag har känns andas mig. Jag så förstår den där långa tonen du gjorde. Röstet, tona ljudet. Jättebra. En jätteapplåd för Filip. Tack! Tack så mycket! Ja, vilket drag, eller hur? Vilket drag! Jag blev ju nästan anfådd bara av att titta på. Oh, men gud, vad häftigt vad musiken kan göra med en, va? Oh, vårt mående. Vi hörde ju med Filip att han fick inte ont i magen och sjunga den där höga, långa tonen. Det gillar vi. Ja, får vi höra. Nu ska vi se. Nu är det dags för Stockholms bidrag som Tia har skrivit själv. Finns det några stockholmare här? Ja. Välkommen upp, Tia. Och applåder får du också förstås. Hej. Hej. Vi tänkte väl att du också ska få några frågor. Ja. Mm. Då ska vi se. Skriva egna låtar eller skriva böcker? Skriva egna låtar. Förstås, det har du ju gjort idag. Handboll eller fotboll? Fotboll. Pernilla Wahlgren eller Veronica Maggio? Veronica Maggio. Och nu ska vi se. Tia Pärning Tormodsen från Stockholm i låten Du är... Du får vara den du är. Applåder! Thank you.
Pärnäng Tormodsen med Du får vara den du är. Wow, vilken viktig text. Och den hade Tia skrivit själv. Såklart. Va? Såklart att man får vara vem man är, eller hur? Ja, det är verkligen viktigt att man får vara den man är. Mm. Nu skyndar vi oss vidare till nästa artist som kommer från Uppsala. Har vi någon där från har vi Uppsala! Och den här låten då, vad säger vi om den? Det här är också en härlig låt och en kille som gillar att dansa. Mm. Välkommen upp Gabriel! Innan du börjar har vi några korta frågor till dig. Okej. Måla hus eller måla tavlor? Tavlor. Orgel eller gitarr? Gitarr. Blodpudding eller skaldjur? Skaldjur. Ah. Lotta? Ja, det var bra. Det är så roligt att man får lära känna er lite mer med de här snabba frågorna. Nu, kära publik, jätteapplåd för bidrag nummer 10. Gabriel Rios från Uppsala med Uptown Funk. Lycka till! Det är sista ajskommande käften. Det är wild dog. Det är smär på det hookas. Det gudas på en masterpiece. Sunnet, hörnet, lennar upp i det city. I've got checks over zero. And I kiss myself like it's a pretty. I'm too hot. The ball is the fire, man, too hot. I drag you all and tell you, man, it's too hot. You see me leave no whore and I'm too hot. I'm a fire, but your money make it down. Girl, she the handle, girl, she the handle. Don't believe in this one.
alla med Uptown Funk. Fantastiskt. Vilket härligt bidrag. Tack för det. Wow. Ja, och härlig dans också. Ja, verkligen. Nu, mina damer och herrar, ska vi byta till svenska. Ja, och nu undrar jag om vi har några från Kalmar här. Inga från Kalmar? Jo, men jag tyckte jag hörde några stycken. Det är ju lite långt att åka där. Några från Kalmar här! Mycket bättre! Ja, det här är en välkänd låt som vi ska höra, som de många känner igen. Men innan vi får höra den, Anton, fick han några applåder när han kom upp? Tänkte väl det? Mår du bra? Ja, publiken mår bra. Det ser man och man känner det på hela stämningen. Tycker du om sommaren? Härligt. Det gör jag med. Men vet du, nu ska vi se vad du tycker om för saker i tre korta frågor. Ja. Ärtsoppa på en torsdag eller tacofredag? Tacofredag. Mm-hmm, bra val tycker jag också. Basket eller bowling? Bowling. Mm. Skräckfilm eller komedi? Komedi. Bra där. Här kommer Anton Moberg från Kalmar med Sommaren är kort. Kör hårt. Inte mån då jag inte hör jag kan nå. Jag tycker frågan på lätt av våra blad. Natten är där, för det hoppet är blå. Gottarna mellan tårna och varken med tår. De är andra kår, de möter andra bor. Anton Moberg, sommaren är kort. Ja. Snart är det sommar och som vi längtar. Va? Ja, men det är vår och det är dags för kvällens sista bidrag.
Det är Täbys bidrag med Andrea som ska sjunga genom eld och vatten. Oj, oj, oj. Ja, redan sista bidraget. Välkommen upp, Amanda. Vad fort det går när man har roligt. Andrea, förlåt. Bra att du har koll på mig. Tack. Andrea, välkommen upp. Några Tack. Korta frågor till dig innan du får börja. Ska vi se här. Matematik eller geografi? Matematik. Ridsport eller rugby? Ridsport. Staden Wien eller Kronfors? Wien. Täbys bidrag, Andrea Edvardsson med Genom eld och vatten. Självaste Sarek. Andrea, hörde du? Sarek kommer att prata till dig nu. Jag ska följa dig genom eld och vatten. Hej Andrea, det här är Stina Engelbrekt från Sarek. Sångerska och låtskrivare. Sarek finns ju dessvärre inte som grupp längre. Men våra musik lever kvar, har vi förstått.
Och nu till exempel genom dig då, Andrea, för att jag har ju hört att du har gjort stor succé med just den här låten. Så att jag vill skicka en stor kram och ett stort lycka till dig, och jag hoppas verkligen att det ska gå jättebra på Nalen ikväll. Ah. Vad fint, så fint. Andrea såg tagen ut av den där hälsningen. Wow. Hörrni, ni mina vänner, nu har vi sett och hört alla kvällens artister. Ja, alla artister har varit fantastiska. Jag tycker vi ger dem en applåd på det. Jag är så glad att jag inte sitter i juryn. Ja, jag med. Ja, men bandet då, vad säger vi om dem? Så bra, va? Men vår spännande kväll fortsätter, eller hur? Jajamensan, nu har vi alltså hört alla låtar, men det kommer mera. Tanken är nämligen att Funkisfestivalen ska sprida sig över hela landet och att redan nästa år är ännu flera arrangörer som är med och ordnar sin deltävling. Ja, men så att fler artister får uppträda. Så om någon deltävling där du bor saknas, så är du välkommen att ta kontakt med någon av alla Funkisfestivalens medarbetare här idag. Säg till att vi skulle vilja prata med dem som bestämmer hos oss. Mm, inte så svårt, va? Nej. Bra. Men nu är det dags för juryn att jobba. Mm. Ja, nu har vi hört kvällens sista bidrag. Vad fort tiden har gått, eller hur? Vi har redan hört och sett många underbara artister. Och nu är det dags för det kanske svåraste uppdraget ikväll. Nämligen för juryn att utse vilka 6 bidrag som går vidare till finalen. Mm. Och vi ska väl ta och stämma av med självaste juryn. Juryn utser, och ni också förstås. Vi har sett hur ni har ryckts med här hela kvällen. Ni har klappat med, ni har jublat, ni har sjungit med. Och vi har dragits med alla av den här härliga stämningen här inne. Men nu undrar jag liksom direkt till Lisa Stadell. Hur ska ni tackla det här? Mm, ja, vi får helt enkelt sätta oss någonstans och se hur vi ska liksom tänka här. Vi kanske tänker helt olika, eller så tänker vi samma, det vet jag inte. Nej. Men det blir väldigt spännande att se här. Det tycker vi också. Ja. Om vi ska fråga Karina. Har du något särskilt du tänker på nu så här långt? Alltså just om det som du har hört och det du har sett. Den där killen. Ja. Han dansar. Ja, du har en speciell favorit redan. Ja. Du avslöjar dig redan. Wow. Ja, det har varit många bra killar som har dansat och sjungit. Och tjejer också, tycker jag. Ja, vi ger dem en applåd igen. Ja. Och nu är det faktiskt dags för juryn att lämna sina platser här och gå iväg till den där platsen som Lisa pratade om. Där det var lite lugnt och skönt, så ni får prata ihop er. Mm, just det, prata ihop sig. För det är ju också från kvällens arrangemang som 6 bidrag går vidare till finalen på Stockholm Waterfront den 15 juni. Imorgon har vi semifinal nummer 2. Och därifrån kommer också 6 bidrag att gå vidare. Men som vi sa, det är jätteviktigt att komma ihåg att alla som har varit här och tävlat idag, de är ju redan vinnare. För alla har ju vunnit på sina platser, eller hur? På sina orter. Och det är värt världens varmaste applåd. Så det hörs ända till Green Room. Ja. Och ni i publiken,
Som jag har repeterat flera gånger här ikväll, det är nu det är dags för er att vara med och påverka. För det är inte bara juryn, utan det är ni också som bestämmer vilka som ska gå vidare. Och då ska jag repetera hur man gör. Ni tar era mobiler, eller ni som sitter hemma vid datorn, så går ni till menti.com. Ni slår in koden 34 46 43 och 94. Så klickar ni submit eller skicka, och så väljer ni hela 6 bidrag som ni vill ska gå vidare. Och så scrollar ni allra längst ner, och där trycker ni på skicka eller submit, som det också heter. Busenkelt, va? Mm. Mellanakt. Ja, vad händer nu, Amanda? Ja, man kan ju säga att det kommer en mellanakt nu. Det kommer ju en mellanakt nu, det kan man säga faktiskt. Vi ska få en liten stunds musik medan juryn överlägger och så. Och ja, det är faktiskt jag som ska hänga på med min gitarr. Och jag går ner från scenen då. Precis. Så ska vi se vad som händer. Nu får jag min gitarr, tror jag. Och publiken. Nu har ju ni suttit ganska länge. Jag vet att ni har klappat med. Några har sjungit med. Men är det inte dags för er att på riktigt vara med och sjunga? 3 var det som sa ja. Men ni andra då? Va? Jag tänkte väl. För att jag tänker att om man har suttit så länge som ni har gjort, då har man nog lust att vara med och dansa och sjunga och så. Stämmer det? Mm. Vilka låtar kan ni då? Alla! Nu pratar ju den andra mycket, så tar jag på den där. Bra, ni kan alla låtar, säger ni. Fantastiskt. Då ska vi se. Det var någon som sjöng om att sommaren snart är här. Och det finns ju en låt som är så himla bra, just för att bli påmind om sommaren. Och det är den här. Ska vi se. Är ni med nu? Jag hörde er inte. Är ni med? Ja. Ah. Ja, det var en kväll i juni, då när sommaren är som bäst. Hon dansade för morfar som hon gillar allra mest. Hennes morfar satt och nynna på en sommarmelodi. Plötsligt spratt det till i gubben. Han blev ung och han blev fri. Är ni med nu? Så han tog av sig sin kavaj, sparkade av sig båda skorna, och så spottade han ut snusen som min skena på jag låg. Hon var vacker, han var stolt, rak i ryggen som en fura. Det var sommar, det var glädje, och de dansade och sjöng. La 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 la. La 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 la, en gång till, är ni med? La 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 la. Den där kunden är jättebra, kan ni den här också? Ingen vet det jag vet, en hemlighet. Någon som jag tycker om har gjort mig helt. Kan inte hjälpa att jag känner det så här. Jag vill vara din, Margareta, bara vara din. Ska du veta, sådär i din dörr, kär som aldrig förr. Men vågar inte ringa, pulsarna de bränner så heta. Känner du som jag,
Margareta, blickarna du gav, gav du dem som svar eller ej? En gång till. Jag vill vara din Margareta, bara vara din. Ska du veta, stå där vid din dörr, kär som aldrig förr, men vågar inte ringa. Pulserna de bränner så heta, känner du som jag? Margareta, flickarna du gav, gav du dem som svar eller ej? Och så Laila, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Och den här då, ni kan ju varenda låt här ikväll tror jag. Du har du aldrig trott på tårar, det passar inte för en karl. Om man lever 15 år finns inga känslor kvar. Kan du förstå, två våta kinder, de torkar lika snabbt igen. Man rör dig för att tårar rinner när man har miss sin vän. Kan ni refrängen? Jag vill ha en egen måne som jag kan åka till, där jag kan glömma att jag lämnat mig. Jag kan sitta på min måne och göra vad jag vill. Där stannar jag tills allting ordnar sig. Du tror du vet hur allt ska vara, du vet när allting passar sig, utom när jag ska förklara hur jag känner mig. Du bryr dig inte om mig mera, och det har tagit mig så hårt. Acceptera att någonting är svårt. Jag vill ha en egen måne som jag kan åka till, där jag kan glömma att du lämnat mig. Jag kan sitta på min måne och göra vad jag vill. När stannar jag tills allting ordnar sig. Oh, jag tror det är någon mer låt som jag glömt av alla de här som ni kan innan. Jag tror det är den här. Bortom mörkret finns en evighet, himlens alla stjärnor lyser upp i natten. Kanske att vår dröm blir verklighet. För din kärlek går jag genom eld och vatten. Jag vill ha dig här hos mig och alltid vara nära dig. Du finns i mina drömmar, tusen och en dag. Du väcker mina känslor varje tidig gryningsmorgon. Sagan om vår kärlek kan bli verklig, kan bli sann, om du älskar mig i tusen och en natt. Oh, jag ska älska dig i tusen och en natt. Ni kan varenda låt, tror jag, eller hur? Det är någon jag har missat, tror jag. Ja. Jag tänkte, ni som känner för det, nu har ni suttit ner väldigt länge. Har ni inte det? Ja, är det inte dags att ni ställer er upp då? Ja, upp och hoppa ni som känner för det. För nu ska vi göra en låt som är världens bästa när man behöver röra på sig lite grann. Och det här är väl typ sista,
sista innan, eller hur? Ja. Är ni med? Då tar vi upp händerna i över huvudet och så skakar vi om så där. Känns det bra? Ja. Då gör vi så här. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Ögon, öron, kinden, klappen på. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Hörrni, ni gick det för långsamt tyckte ni? Ja, jag tyckte det också. Ska vi ta och öka tempot lite? Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Ögon, öron, kinden, klappen på. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Nu ökar vi. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Ögon, öron, kinden, klappen på. Huvud, axlar, knä och tå. Knä och tå. Bravo! Åh, oh, alltså, hur skönt var inte det att röra på sig? Eller hur? Jag tycker det. Vi tar en låt till. Och den här är en sån här tjusig och fin låt som ingen mindre än Lasse Berghagen har gjort. Oh. Och jag får knappen vid min sida här också. Känner du hur varmt och gott det är inne? Oh. Är ni med och sjunger i den här också? För länge sedan, när jag fyllde 4 år, fick jag en gåva av min far. En fin present. När jag fyllde 4 år, som jag sen så länge hade kvar. Teddybjörnen Fredriksson, ja, så hette jag. En gång var han bara min, och jag älskade bara Teddybjörnen Fredriksson. Hans nos, den var av barn. Ja, han var min bästa vän när jag var ett litet barn. Och varje kväll var han så god och mjuk. Då värmde han min säng så varm. Han var så snäll. En gång när jag blev sjuk, då fick jag sova på hans rör. Teddybjörnen Fredriksson, ja, så hette han. En gång var han bara min, och vi älskade bara. Teddybjörnen Fredriksson, hans nos, den var av gång. Ja, han var min bästa vän när jag var ett liv. Teddybjörnen Fredriksson, en gång var han bara min, och vi älskade bara. Teddybjörnen Fredriksson, hans nos, den var av gång. Ja, han var min bästa vän när jag var ett litet barn. Vilken fin låt. Thank you.
presentera bandet Tobbe Stenar gitarr, Erik Jansson gitarrkör, Anders Jonsson elbas, Magnus Fritz slagverk, Carl Flemsten klaviatur, Petra Wahlgren stråk och kör, träblås, dragspel, kör och kapellmästare P.O. Stålknapp. Jag känner jag måste försöka få Lotta tillbaka. Vi har bott ihop. Men jag vet, hon var så trött på mitt saxofonspelande så jag vet inte var hon tog vägen. Jag måste försöka få henne tillbaks. Min kära gamla sambo. Men du gav mig svek. Du gav mig kärlek, men jag var vek. Jag hade känslor, det visste du om Lotta. Drömmar så stora, men du gick när jag kom. Men om du stannar kvar och ge mig chansen, så ska jag visa dig. Jag ber dig nu. Kom hem, vi börjar om igen. Glömmer allt där ute, är så kallt. Kom hem, försök på nytt igen. Jag ger dig allt, om du vill vara min vän. Kan du förlåta, Lotta? Kan du förstå? Kan du försöka i alla fall? Eller kanske du går? Men om du stannar kvar och ger mig chansen, ja, då ska jag visa dig. Jag ber dig nu, kom hem. Ja, vi börjar om igen. Vi glömmer allt. Där ute är det så kallt. Kom hem, försök på nytt igen. Jag ger dig allt, om du vill vara min vän. Publiken, kom hem. Vi börjar om igen. Vi börjar. Vi glömmer allt. Kom igen nu. Där ute är 1, 2, 3, 4. 1, 2. Welcome. Kom hem. Vi börjar om igen. Vi glömmer allt. Där ute är det så kallt. Kom hem. Försök på nytt igen. Kom ihåg när vi kämpar. Vi glömmer allt. Nej. Om du vill vara min vän, kom hem.
Ja. Klart man vill vara din vän, va? Ja. Åh, vilken kväll vi har, tycker ni inte det? Tycker ni att det är kallt här inne? Nej, inte jag heller. Det är jättevarmt och härligt. Åh, och det är så många som vi har väntat på att de ska komma. Det är ju dig, det är dig, det är dig, det är dig vi har gått och väntat på. Ska vi inte ta den låten då? Den kan ni också. Nu kör vi! Det är ju dig jag går och väntar på! Mot rutan jag stiger i min säng och söker efter tecken på en sol som kikar fram igen. Och ringer efter dörren och drömmarna slår in. Där står du och det är mitt uppehåll, i varje fall i mitt liv. Det är det jag går och väntar på. Det är du som får mig till att leva. Och solen strålar som en gåta och plötsligt spricker huller i blått. Det är dig jag går och väntar på. Det är du som får mig till att sveva. Och om det bara är en dröm, väck inte upp mig då. Står en stund och mumlar om att någonting har hänt, att det nu gått upp för dig allt som jag så länge sett. Nu ringer hon emot mig av härliga nyhet. Bara lugn, för jag blir aldrig trött på glimten i din blick. Oh, det är det jag går och väntar på. Det är du som får mig till leva. Och solen strålar som en gåta och plötsligt spricker huvudet i blått. Det är ju dig jag går och väntar på. Det är du som får mig till att sveva. Och om det bara är en dröm, väck inte upp mig då. Du står och drar nervöst i din klänning och undrar om jag bjuder på te. Jag blir en smula sval och förlägen när du är mot mig. Det är ju dig, det är ju dig jag går och väntar på. Det är du som får mig till att leva. Och jorden frunar som en gåta och plötsligt spricker under i blått. Det är ju dig jag går och väntar på. Det är du som får mig till att sveva. Och om det bara är en dröm, väck inte upp mig då. Amanda på dans, underbart. Tack så mycket. Va, varmt och gott. Ja. Va? Vad skönt att vi har de här korten, Amanda, som vi kan vifta med. För er som är lite uppmärksamma så kanske ni känner igen några av de här musikerna från TV eller från någon annan konsertställe. Eller, gör ni det? Ja, jag tänkte väl det. Jag känner igen allihopa från Funkisfestivalen. Jag med faktiskt. Jajamän. Wow! Så härligt. Tack för det. Du är ju riktigt bra du också, Lotta. Får vi rösta på dig också? Tack ska du ha för det. Men det vore ju roligt, men jag är utan tävlan. Jag får inte vara med. Okej då. Men nu är det dags att flytta fokus från mig till Funkisfestivalens artister. Juryn och ni i publiken har röstat fram 6 bra bidrag som kommer att gå vidare till finalen. Och vi välkomnar upp på scenen juryn. Varsågoda. En stor applåd! Här kommer de.
Ja, fortsätt applådera ända tills de är uppe. Ja. Där ja. Ja, men hur har ni det? Hur har det gått för er? Ja, men det har väl gått bra, men ja, det var ju väldigt, väldigt svårt. Ja, det var tur att det inte bara var vi som skulle bestämma oss, utan alla har ju sagt sitt. Så det är bra. Det är bra. Ja. Ja. Men det har varit en rolig kväll. Det har varit helt fantastiskt. So far. Och vi ska ju komma ihåg att alla som var här, de har ju redan vunnit. Precis. På sin plats. Ja. Tycker ni inte det är dags att vi kallar upp alla artister nu? Jo! Det gör vi. Välkomna upp på scenen, Kallens artister! Oj, vad spännande. Först och främst tack så hemskt mycket för att vi fick höra på er. Det har varit helt fantastiskt, men oerhört svårt. Vi vill ta med er alla hem och bara lyssna på er om och om och om igen. Eller hur? Och först av allt så ska ni få ett varsitt diplom. Alla ska få diplom. Och medans det delas ut så kan vi ju berätta då, precis som de har sagt så många gånger, att alla är ju vinnare här ikväll. Vi kommer snart att utse 6 stycken guldmedaljörer och 6 stycken silvermedaljörer. Men alla kommer att få uppträda på den stora finalen. 6 stycken på stora scenen och 6 stycken på lilla scenen under förfesten. Så att alla kommer att få höra sig igen ordentligt mycket. Och så fort som diplomen utdelades så ska vi utan inbördes ordning då avslöja vilka 6 som har fått guldmedalj. Tycker du att det var ett lätt val, Carina? Ja. Då var hon den enda. Men vi lyssnar mycket på Carina, det ska ni veta. Hon är klok och har bra åsikter. Men det var roligt, va? Det var jätteroligt på Mello. Jag gör om det här nästa år igen. Mycket bra. Är ni redo nu då? Har ni visat upp era fina diplom? Då så. Utan inbördes ordning. Du får inte tjuvkika på min lapp här nu. Vår första guldmedaljör. Elias från Kungälv. Och här får man en guldmedalj runt halsen. Grattis! Ja, då har vi vår andra guldmedaljör. Och då har vi Ester från Nacka. Vi går på vår tredje guldmedaljör. Filip från Halmstad! Ja, då ska vi avslöja någon till här. Ni tittar så på mig. Då ska vi se. Vi kör Gabriel från Uppsala! Ja, och vi har en femte guldmedaljör.
Andrea från Täby. Ja, nu har vi en kvar innan silvermedaljörerna också såklart ska avslöjas. Och det är Tim från Tyresö. Grattis till alla guldmedaljörer. Det betyder att vi har på silver Lars från Malmö. Vi har Matilda Upplandsbro. Vi har Patrik från Österåker. Ann springer snabbt här. Christer från Gävle. Vi har Thea från Stockholm. Och naturligtvis Anton från Kalmar. Grattis alla silvermedaljörer också. Ja, vi ger alla artister en riktigt varm gemensam applåd. Alla är helt fantastiska. Så varmt tack till alla fantastiska artister. Tack också till er som har hjälpt till med ljud och ljus. Amanda kom. Och till er som har filmat säger vi jättetack. Och till alla funktionärer, var är ni överallt? Tack så mycket. Alla som ni hjälpt till i Green Room, har ni haft det bra i Green Room? Ja, vi har sett det. Ja. Och alla ni andra som har jobbat och gjort den här semifinalen i Funkisfestivalen möjlig. Det var allt för ikväll, hörni ni. Ni har varit en helt grym publik. Och Amanda, du har varit fantastisk. Amanda! Tack Lotta, och jag säger detsamma till dig. Du har också varit helt grym och rolig. Ja, men tack så mycket. Hörrni, ni följ gärna Funkisfestivalen på Facebook. Vi ses också den 15 juni på Stockholm Waterfront på förfesten och i finalen. Biljetterna hittar ni på biletto.com. Men nu hörrni, tack för ikväll! Tack! Can you hear a million voices calling out in the rain? You know we've got a million choices, so throw your heart and let it rain. A million voices, voices. Voices, a million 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 voices
Good. Lotta.